god morgon, god morgon, god morgon. Nili City 105,6. Veiron i Jotan. Vem är det jag tjotar med? De är viktiga för den svenska humorhistorien och utvecklingen av den svenska humorn. Och de är en sån otroligt stor del av det svenska 90-talet. Kajsa. Om du skulle förklara för någon som kanske är 20 år som aldrig har sett Killinggänget förut, vad var det för typ av humor? Det är ju från det allra tramsigaste tramset till det allvarligaste allvaret. Ensamheten är vansinnigt central i Killinggängets humor. Det är skönhet och fulhet och ensamhet och elakhet och vilsenhet, ondska och lite humor också. Det är intressant på många plan, både deras produktionen och också de som grupp. Hur de har hållit samman och inte hållit samman. Jonas Inde är ju inte med. Har ni frågat honom eller var medvetet val att inte ha med Jonas Inde? Han har tackat nej till medverkan.